Vad efteråt? Det är det här som är roligast. Ska du ha lite till eller? Eller har du kvar? Oh, nu kommer ni. Det är så gott. Alltså gott. Och det tydligen sitter kvar länge. Åh, oh, vad gott det är. Åh, vad gott. Vad gott. Åh, vad gott. Duktig. Åh, oh, det är gott. Det är så gott. Det är det bästa. Ah, så gott det var. Look at this.